vi tittar lite grann på produktion, och vi ska titta på produktion lite grann utifrån två olika aspekter. Det ena är ny teknik, och där är vi inne och diskuterar och ser på lite grann med förgasning, och men också se på liksom, ska vi säga, effektivisering, möjligheter inom en mer den befintliga delen också. Först så ska vi titta på förgasning, och då ber jag att få hälsa ifrån Chalmers tekniska högskola Teresa Berdogo, välkommen, och prata här om förgasning och förgasningsmöjligheterna. Varsågod, Teresa. Tack, Anders. Får se. Okay. Hej alla. Tack för inbjudan till detta seminariet. Jag är alltid glad att prata om förgasning. Teresa heter jag. Jag är forskare och jag är doktorand på Chalmers tekniska högskola och jobbar framförallt med tekniska frågorna och biomassaomvandling relaterat frågorna. Men idag ska jag prata om lite mer generellt möjligheterna som förgasningsteknik kan ge inom biogasbranschen. Och förgasning kan komplettera biogasproduktion via rötning. Förgasning kan ge samma produkter från olika råmaterialer. Så på en cirkulär ekonomi, rötning skulle funka detta? Ah, okay. Tack. Så på en cirkulär ekonomi, rötning skulle ta hand om matavfall och avloppsvatten, medan förgasning kan ta hand om rester från skog och jordbruksmark som rötning kan inte handla, till exempel. Så kombinerad, de två tekniker har en mycket större potential. Och storlek om en rötninganläggning, jag känner inte mycket den teknik, men skala är ungefär en anläggning, tror jag, kan ge ungefär den storlek. Men när vi pratar om förgasning, som är en termisk nedbrytning, då kan man producera mycket högre mängder. Och den är lite grann vad händer i förgasare. Så med rötning kan man producera olika produkter också, så man får en energigas och gödsel. Med förgasning får man också många olika produkter. Och om man tar tre pellets till exempel, i förgasaren man skulle bara värma upp de pellets. Och man skulle få en blandning av alla dessa produkter. Som metan, syngas mest, de två. Och också aromater och polyaromater som skulle kunna bli intressant för industri, kemiindustri till exempel. Vi får också koldioxid och vi får en fast bränsle, biogox, som kan ersätta fossila gox till exempel. Så vi får också många produkter. Och man får välja i förgasare genom att välja temperatur till exempel. Förgasare behöver värme, så genom att välja temperatur får man producera mer eller mindre av dessa produkter. Så man kan optimera lite. Processprinciper blir ungefär detsamma som med rötning. Så det finns en omvandlingssteg. Och sen producerar man en rågas som man kan direkt förbränna. Varför inte? Om man vill ha värme som produkt. Men om vi vill ha en högre värdeprodukt, då behöver man en uppgraderingssteg. Och den är viktig. Jag ska prata lite om detta och vad det innebär att ha den här för kostnadseffektivitet. Så med förgasning, omvandling skulle hända så, med en förgasningsprocess, med rådning skulle bli så. Och sen uppgraderings,
man välja hur mycket och vilken produkt man vill producera och sen den produkt som vi väljer skulle behöva mer eller mindre uppgradering. Så till exempel, om man vill producera värme, man kan direkt förbränna gas. Man behöver ingen uppgradering. Om man behöver ta bort och separera kära till exempel för att producera el på en turbin, då behöver man lite mer uppgradering. Om man vill producera vätgas behöver vi en separationsprocess till. Den vätgas kan gå till raffinaderier till exempel, som biovätgas. Om man vill producera biometan, så då behöver man en steg till av uppgradering. Man behöver en metanisering. Och även lite mer komplexa produkter, flytande biobränsle, kemikalier. Då behöver vi även mer uppgradering. Och det menar att vi, när vi flyttar uppåt, vi får en mer värdefull produkt, men det menar också högre uppgraderingskomplexitet i processer och det menar också högre kostnad. Och det betyder att skala, det finns en viktig faktor här, skala och kostnadseffektivitet. Så om vi vill producera en värdefull produkt som ligger här upp i detta uppgraderingsskala, då kan man inte riktigt producera en liten mängd. Då blir det inte kostnadseffektivt. Så på detta skala, om man producerar värme till exempel, skulle man kunna flytta på den axis lite. Så, eller producera på små skala och ersätta fossila bränsle i befintliga industriprocesser eller producera storskaliga produktion av el och värme. Men om vi satsar på biobränsle, då behöver vi gå upp en uppgraderingskostnad och behöver vi en högre, större skala för att göra detta ekonomiskt. Och jag ska ta en exempel här av en enkel förgasare, liten uppgradering, små skala. Och en exempel som är den andra extrem process här. Så en förgasare som producerar biobränsle och behöver en lite större skala för att bli ekonomisk. Och den, så den är gobigas förgasare. Så jag börjar med detta här. Så småskaliga processer, den teknik kallas Goodroll av Cortus eller företag. Det finns en 500 kilowatt demonstrationsanläggning i Köping och en kommande anläggning, lite större, 6 megawatt som ska byggas i Höganäs. Här förgasare producera biokoks och en energigas från biomassa. Och idén är att den förgasare ska kopplas till en järnproduktionsprocess. Så de ska ersätta metallurgisk koks med biokoks och naturgasbränsle med energigas som kommer från förgasare. Den process som kallas Goodroll behöver lite uppgradering. Så processen ser, den är en enkel bild, men det ser ut ungefär så. Som det behöver, förgasare ligger här och sen behöver vi lite uppgradering. Om man räknar hur många delar, det är ungefär 10 delar på detta. Vi kan jämföra senare med Gobigasanläggning. Och det här processen är kompakt och har en modulär design. Och har en effektivitet av biomassa till energi av 80%. Så bara tänka på den bilden för att jämföra senare. Så på Gobigas, som är en exempel av storskaliga
förgasningsprocess. Här har vi en, det är inte fullskala, det är bara en demonstrationsanläggning. Så 20 megawatt är inte ännu en kommersiell skala. Det är bara demonstration av teknologi, teknik. Och det motsvarar 16 000 bilar under ett år. Den anläggningen producerar biometan som går direkt till gasnätet. Och mål med denna anläggning var att få kunskap på en prekommersiell skala. Det var målet från början. Så den är biogasprocessen. Och man kan tänka lite och jämföra med den Goodroll småskala processen. Här finns det säkert mer än 10 delar. Och den här rutan, den röda rutan, är förgasare. Resten är uppgraderings. Och uppgraderings, alla del här, den är existerande teknik. Det är raffinaderier och industriprocesser här, de processer. Det finns den teknik. Så den nya, det som är nya här är att vi kopplar en förgasare till alla detta utrustning för att producera biometan från en förgasningsbaserad process. Så även med, om man tittar på kostnad av utrustning, förgasare blir en liten del av alla detta. Sen driftöverblick. Så förgasare startade funkar 2014. Och sen total produktion blev till går upp till 67,6 gigawatt timmar av biogas. Och förgasare har kört för längre 12 000 timmar. Inte hela tiden, inte kontinuerlig drift, men då man får se de spikar här. Och många olika bränsle har testats till detta anläggning. Så tre pellets, bark, retur tre flis. Och så mycket kunskap och erfarenhet har byggats på i den process. Den sista körningen av Gobigas var ett rekord. Så det var 1850 timmar kontinuerlig drift. Och det var på full kapacitet 20 megawatt biogas. Så det var rekorden spikad här på anläggning. Och som forskare, jag tror Gobigas var faktiskt en teknisk framgång för förgasning. Jag vet att det finns ett jättedåligt pris på det projekt. Men tekniken var den projekt var en teknisk framgång. Så från början förgasare var inte det var inte lätt att få förgasare igång. Vi visste inte riktigt hur man kör detta. Men det var en jättebra samarbete medan forskare på Chalmers och Gobigas. Så många frågor och tekniska utmaningar kom från Gobigas. Och på Chalmers har vi en smålare förgasare som vi kan använda för att testa och göra forskning och ge som kunskap och tekniska lösningar tillbaka till Gobigas. Och detta samarbete ger att från början förgasare var det som begränsade process och produktion av biogas. Men efter den tid som det samarbetet funkade ganska bra.
vi fick förgasare att funka perfekt efter detta. Så jag skulle säga att Gobigas nådde målet av att få kunskap på en prekommersiell skala. Så jag tror det är någonting som Sverige måste bli stolt över. Att vi har detta, och den är en unik anläggning också. Det finns ingen annat i världen som gör detta på den skala. Så slutsatser. Så jag kan säga att förgasning kan komplettera biogas via rötning. Och det är viktigt att tänka att processkomplexitet och kostnader beror mycket på vilken produkt vi vill producera genom förgasning. Och där skallar blir en viktig faktor för biobränsleproduktion. Och det var allt som jag hade. Tack så mycket.